Hundfin är tillbaka och nu handlar det om den 26 april. Och vad hittar vi väl då? Jo, vi hittar en fantastisk champagne från L'Armandier Bernier till att börja med. Så L'Armandier Bernier Longitude Premier Cru Blanc de Blanc, alltså bara Chardonnay. Den har legat 2 år med gästväljningen, 40% reservvin i använt, spontanjäst i ek, biodynamisk vinbonde. Det är citrongult och det är rik, djup doft av gula frukter, äpplen, plommon. En aning brödighet och lite nötighet. Komplex, fyllig, frisk. Fylligt men med en frisk upplyftande syra. Nöt, frukt, choklad i smaken. En pigg men krämig småbubblig mos. En lång harmonisk eftersmak. Fortsätter med mousserande vin men från Italien och 2020 Epoche. Från Moni Daniele Piccini. Det här ligger 2 år med gästfällningen. Det är en traditionell metod det här också. Det är ingen dosage och druvan heter Dorella och är då lokal i Veneto. Firman håller till i nordöstra Veneto men ursprunget på detta vin är Italien rätt och slätt. Och det är gyllengult i utseendet, det är intensivt gulfruktig doft. Det är mycket citron, ananas, karamell och en liten touch av honung. Det är friskt och stramt, gulfruktigt och stenmineraligt med inslag av halm i smaken. Intensivt och rakt fokus. En pigg mos. Och detta vin med den prislappen får en punk. Och så över till Spanien och Rías Baixas i nordvästra delen av Spanien, nämligen Galicia. Och det här är Paso Señoras 2023, Albarino såklart. Har legat i jäst i ståltank och sen legat kvar 4 månader med jästfällningen. Och druvorna är plockade i Valdosalnes subdistriktet. Och det är citrongult, det är ung doft av citrus, äpple, citron, lime, halm och granit. Med en stenighet och sälta. Härligt läskande syra. Friskt, fräscht, elegant men mycket koncentrerat. En fin balans och avslutning av salthav. Underbart. Och det här passar ju faktiskt bäst till typiska sådana galiciska rätter. Fisk och skaldjur. Till exempel den galiciska maträtten med pulpo i olja och paprikapulver och potatisskivor. Det är supergott. Vinet får en punk för sin fantastiska prisvärdhet. Och sen Tyskland vitt vin 2022 från Robert Weil i Rheingau, underbar producent. Vinet heter Kiederich Thornberg Rieslingtrocken och det här Thornberg är ett Erste Lage. VDP klassificerat Erste Lage. Och det har jäst naturligt i stora gamla fat och sedan legat kvar med jästfällning. Det är en slank, smal doft av äpple, päron, lime, våt sten, kalk, mineral, energi i doften. Det är friskt, stramt, rent, rakt, en god fruktighet hela vägen ut. Och det här vinet har ju en lagringspotential. Det är underbart att dricka nu, men den kommer att utvecklas till mer komplexitet. Och sedan det sista vinet då, av de vita, så går vi över till Nya Zeeland och norra ön, södra delen av norra ön, nämligen Martinborough. Och det är 2023 Craggy Range Temuna. Och detta har legat 3 månader i ek som är mestadels gamla fat. Utseendet är vattenklart med gröna reflexer.
Det är en tydlig ursprungs- och druvkaraktär. Sparris, örter, stenmineral, krusbär, passionsfrukt. Det är en hög, frisk, härligt läskande syra. Det är en smakrik fruktintensitet. Och det är fräscht och läskande. Härligt. Och så över på den röda sidan. Jag startar i Australien i Adelaide Hills svalklimatsområde. 2021 Longview Saturnus Nebbiolo. Och det är granatrött i utseendet. Det är en rödbärig generös doft, karamell, rosenblad, röda bär. Det är en svalfruktig smak med fin elegans. Det är inramat av en bra stadgande struktur, härligt frisk, fräsch syra. En fin balans men ändå stadgat och strukturerat. Och så Frankrike 2022 och Bourgueil Trinche från Domaine Catherine et Pierre Breton och det är Cabernet Franc. Det är spontanjäst och det har vilat i stora gamla fat fram till buteljering på våren efter skörden. Och det är en djup purpurfärg. Det är mörka bär, det är blommor, det är rosor, parfym, örter. En frisk, stram, rak syra med stadigt inramande tannin. Men det är bra balans för frukten ges plats ändå innanför den här strukturen. Härligt vin. Och detta vin med prislappen får en punk. Och sen avslutar vi i Coastal Region, eller Paarl i Coastal Region, Sydafrika. 2021 Avondale Kvevri Red. Och det är alltså en blend som är spontanjäst. Det är Grenache, Syrah, Mourvèdre. Och det här Kvevri, det är ju nergrävda leramforor. Och det är rubinrött utseendet, mörkfruktig och bärig, kryddig, örtig. Skogsmark i doften. En frisk syra som ger fräschör till helheten. En mogen tanninstruktur som släpper fram frukten och ger en jättefin balans. Detta vin får också med den prislappen en punk. Och det var som sagt, det var mina favoriter just detta släpp den 26 april på bolaget. Och innan jag tar mitt avslutningsriff så ska jag ta en slurk av Wolfies. Det är whisky och det är ju den här Ross Stewarts utvalda whisky. Det är en blended whisky, scotch såklart, underskriven på etiketten av Roddan himself. Vi tar och öppna korken här också. Ja. Säg skål. Mycket mjuk. Kryddig. Mycket lätt att dricka bara så här. Passar väldigt bra on the rocks såklart. Men passar också enligt Roddan då. Att blanda drinkar av. Den är väldigt mjuk i sin stil, i texturen. Inte alls så där eldig, trots att alkoholen såklart är hög. Men lättdrucken skulle jag vilja säga. Och med detta säger jag min assistent lycka till med alla inköp. Och på återseende om en liten vecka.